Välkommen tillbaka till video och fikabossen här. I dagens video vi ska spela en post igen med flera av mina följare. Här kommer spysvännen. Och innan vi fortsätter, jag vill bara säga tack till alla er som följer mig. Tack, det är superroligt att göra videos med er. Fortsätt med det ni gör. Hoppas att vi ska ha ett bra 2021. Och tack så mycket för 2020. Okej, så det är superbra. Jag är en imposter. Som ni såg förra videon. Jag är superbra på imposter. Så vårt mål här. Och döda folk och vinna. Ja, okej. Jag vill döda de här. Nej. Jag måste vänta lite med kill cooldown är borta. Okej, här är blå. Men då är de där också. Jag måste vänta tills en av dem försvinner. Då kan jag ta den andra. Okej, jag bara låtsas göra en task här. Och så fort taskbaren går upp. Då springer jag därifrån. Ser du? Kolla. Den gick upp. Jag springer därifrån. Nu tror de det kan vara... De tror inte det är jag. Hoppas jag nu. Vem? Okej. Oh, de åker. Hej då. Pang. Okej, jag gjorde det. Det var inte meningen, men mitt mål är nu att säga att det var blå som gjorde det. Det var inte meningen, jag menar att det var blå, men det gör inget. Och förlåt att jag dödade dig, men om ni tittar, förlåt att jag dödade dig. Men jag säger att det är blå nu, och som alla röstar på blå, det här kan funka. Det är en dålig strategi, jag rekommenderar inte att ni gör det. Men om ni har tur, det här kan funka. Jag måste bara få bokslukaren och den där andra gubben att rösta. Jag hoppas verkligen att det här funkar. Okej, bra bokslukare när jag röstar. Hoppas vi gärna röstar på blå. Kom igen orange. Kom igen, han frågar vem röstar vi på. Jag ska säga blå. Men det är roligt, blå säger ingenting. Jag fattar inte varför blå säger ingenting. Han borde åtminstone säga det var inte jag. Men han säger ingenting. Jag fattar inte varför han inte säger något. Han måste kanske vara han måste lämna för att gå på toa kanske. Jag vet inte. Men nu har alla röstat på hand. Men nu har vi ett problem. Nu tror de att det är jag. Det är problemet. Så jag måste döda en som tror verkligen att det är jag. Jag tror jag måste döda en till eller någonting. Vi måste döda en till person. Och så har vi vunnit. Så jag vet inte vem jag ska döda. Alltså den första personen som jag ser när min killkullare är nere. De kommer dö. Förlåt, men det bara är så. Okej, bokslukaren. Ja, jag ska nog döda bokslukaren. Förlåt bokslukaren, men jag måste göra det. Ja, vill vinna. 5, 4, 3, 2. Han kommer springa till mötesknappen. Kom igen. Yes, vi vann. Nu är det dags för match nummer 2. Ja. Imposter igen. Det här är perfekt. Och så kommer vi köra en till match efter den här matchen. All right. Så det är jag och röd. Okej, det är på den här mappen den här gången. Den här mappen gillar jag. Jag brukar, okej, jag ska. Det är så många personer som följer efter mig. Okej. Okej. De kanske tror det är jag igen. Men det ska vara dåligt om de gör det. Kolla på mappen. Okay. Så bokslukaren följer efter mig. Okej. Om jag kan få ensam med han. Eller någon annan. Då kommer jag döda dem. Det är så många personer här. Ah, det är en hel parad av personer. Snälla någon. Ah. Nej, snälla. Nej. Det här är en rad av personer. Jag låtsas göra en task nu. Okej. Stick, snälla. Snälla någon av er, gå, snälla. Jag vill, okej. Jag kan dela Zack Bicool bokstycken eller den där gubben. Det är för många. Okej, jag bara sticker. Nu sticker jag. Jag ska nog döda Zack Bicool. Jag ska nog döda han. Förlåt att jag dödar dig, men jag ska nog göra det. Hej då. Pang. Fort. In i event. Bra. Okej, jag gillar det här väntningssystemet mycket bättre än riktiga Among Us. Man kan se saker som man inte kan se på Among Us. Okej, fort. Bra. Nu tror ingen det är jag. Nu. Okej. Okej, jag är i Medbay. Eller vad den heter. Så ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Har ingen aning. Jag tänker säga var. Men jag har ingen aning vad jag ska säga. Så jag tänker inte säga något och låta dem bara berätta saker. Så jag säkert kommer skippa. Jag tror vi ska skippa. Men det är jag och röd. Okej. Vi ska nog skippa. De tror det är jag. Nej, bokslukare. Varför tror du det är jag? Ja, men du har rätt. Men ja, jag vägrar erkänna att det är jag. Det är inte jag, alltså. Nej, det är inte jag.
Jag säger att jag har skippat för vi har inga bevis och då kommer säkert alla andra göra det. Men nu måste jag få bort bokslukaren. För han tror det är jag. Och då, ja då tror jag vi vinner. Ja, då vinner vi. Om vi får bort bokslukaren är rätt säkert. Så det kommer vara en nästa grej vi måste göra. Två personer röstade på röd. Varför röstade, men nu fattar jag varför, nej, två personer röstade på blå. Men varför röstade inte bokslukaren på mig? Och det fattar jag inte. Jag fattar inte det alls, men det gör inget. Jag bryr mig inte. Så vi måste döda bokslukaren, för han är den största personen. Eller den personen som tror att det är jag mest. Av alla, tror jag. Så vi måste döda bokslukaren. Vi måste komma ensam. Eller så jag kan döda någon helt annan. Men jag ska nog försöka göra bokslukaren, för han tror det är mest jag. Alltså jag kan göra någon annan, men jag måste bara komma ensam med han i ett rum. Hej då! Hej då! Yeah, vi vann igen! Nu är det dags för sista matchen. Det här kan vara spännande. Okej, vi är en crewmate. Det finns två imposters. Vi ska göra tasks och allting. Okej, om det är en av mina följare. Om det är bokslukaren, då kan han säkert döda mig, för jag dödade han förra gången. Men han förhoppningsvis gör inte det. Jag ska göra en task, eller någonting sånt där. Jag har ingen liksom idé vem jag tror det kan vara. Vem kan det vara? Jag har ingen aning. Vart är mina tasks? Måste jag använda... Okej. Vad är det nu då? Vad är det för problem nu då? Ja, vad är det för problem? Varför säger han att han är imposter? Det är faktiskt en bra strategi. För om man faktiskt är det, om man säger det, då tror man att han bara skojar. Då röstar ingen på dig. Men det kan också inte fungera. Så hoppas han inte är imposter då. Alltså jag tänker skippa. Jag vet inte riktigt. Jag säger åt dem att skippa. Jag vet inte riktigt vad som är sant och inte sant. Eller ska jag skippa? Jag har redan skippat så. Men jag tror jag ska skippa. De säger det är lila. Jag ska hålla koll på lila. Okej. Då kan jag kan göra det. Jag kan göra det. All right. Jag tror. Okej, det här är vad jag säger. Jag tror det är vit och brun. Jag säger det nu. Det är vit och brun. Jag tror det är dem. Anledningen jag tror vit, jag vet inte, jag bara valde en annan färg som finns här som inte är jag. Och så bara brun tror jag det också, för han är liksom, han säger han är imposter. Tänk om han ljög inte och han faktiskt var imposter. Ja, exakt. Tänk på det. Men jag tror det är brun och vit. Så vi ska se om det är brun och vit. Vart är tasks jag kan göra? Jag vill göra en task. Jag kan gömma mig. Jag kan gömma mig här bak. Jo, här bak kan jag gömma mig, då ser ingen mig. Men det är också dåligt. Eller så kan jag bara hitta ett bra ställe att gömma mig på. Och så gömma mig där och så om någon dör framför mig, då kan jag rapportera det direkt. Jag tänker jag tror vi åker ner till något ställe och börjar göra en task. Vi ska göra en task nu. Men så fort jag ska börja en task så händer det. Så det är inte dem. Okej. Var kroppen? Vart var den? Okej. De säger det är blå, men det kan vara falskt. För att, ja, du såg vad jag gjorde min första gång. Det kan vara grön. Det kan vara grön och så dödade de rakt framför blå så skyller de på blå. Det gjorde jag. Förlåt blå att du måste gå igenom det här, men igen att någon dödade sig. Det var säkert grön som dödade rakt framför dig. Du rapporterar tror att jag ska skylla på grön, men då kommer grön och säger nej, det var blå. Och du får inte ens en chans att säga något. Så ja. Om det inte är blå, då tror jag att det är grön. Då är det nog grön och brun. Då måste jag ändra det till. Det är nog grön och brun då. Om det inte är blå. För vem annan skulle säga att de gjorde det när det inte var. Varför röstar du på mig? Det är inte jag.
Jag vet inte varför han röstar på mig, men det gör inget. Okej, okay, det är grön, det är grön, det är grön. Det är nog grön och brun, grön och brun, grön och brun. Ja, jag tror det. Okej, okay. Nu ska jag äntligen kanske göra en task. Jag har inte gjort någon av mina tasks. Okej, okay, de är med mig. Det kan vara en av dem här, så jag ska vara försiktig. Åker in här. Jag ska tänka gömma mig i det här hörnet. Ingen vet att jag är här. Jag gömmer mig i hörnet, jag är så bra. Ingen kommer märka en gul stor plupp som sticker ut. Ingen kommer märka en gul plupp som sticker ut bakom en bokhylla. Tror ni någon kommer märka det? Jag tror inte det. Jag tror faktiskt vi ska inte sitta och gömma oss. Vi ska nog gå ut. Vi åker ut och springer. Åh nej, lamporna är av. Okej, okay, är han säker? Nej, nej, han dödade mig. Åh, jag hade rätt, det var grön och vit. Tack så mycket för att ni har tittat, hörni. Glöm inte att likea, prenumerera på kanalen. Och vi ses i min nästa video. Hejdå!